Jag kan ju tänka mig att med artistnamn så kan man ju byta ut det om man vill göra någonting annat, ett annat skede i livet. Det är smart. Tänker du så också? Nu är det. Ja, det är smart. Inte min ursprungliga idé, men det var en bra idé. Om du ville börja göra hårdrock sen så jag bara byta namn så. Du är, saknar andra av ett band? Så jag har ju ett band när jag spelar live. Men jag kan tycka att det är knepigt att vara flera stycken och göra musiken tillsammans. Framförallt så kan jag vara väldigt så här, vad heter det? Detaljer. Pedant, jag vet inte. Petig. Eller så här. Vill inte att någon annan ska lägga sig i det du gör? Ja, kontrollbehov känner jag. Och då är det ju lättast när man är själv. Helt klart. Var det helt naturligt val för dig att skriva låtar på svenska? Kanske inte egentligen, i och med att jag har blekingska som dialekt. Och det kan kännas som ett handikapp ibland, särskilt när man är i Stockholm. Det är inte alla som förstår vad man säger. Men skriva musik verkar funka. Så. Hur skulle du själv beskriva din musik då? Jag brukar bara säga pop på svenska. Och då säger folk, ja men vadå pop på svenska? Och sen så när de hör det så säger de, ja det är pop på svenska. Så det brukar jag bara säga så. Men du har bott ett tag i Grekland här förstått. Och blev överröstad av cikador. Var det därför du var tvungen att flytta därifrån? Nej, de tystnade ju på hösten. Så då var det då vi åkte. Men jag var där en säsong liksom. Och hur var det då? Kunde du skriva någonting där? Eller? Ja, jag skrev en del. Men det var svårt att få det klart. På något sätt. Det var... ja. Hur funkar musikskrivandet för dig då? Är det någonting du måste göra? Eller för att det bara spritter i kroppen av att skapa en glädje? Eller så att du måste tvinga dig själv att nu ska jag skriva klart den här låten. Nu bara gör jag det. Det är både och. För att det är typ nästan att varannan låt är sådär. Men jag måste göra allting i ordning. Så jag måste göra klart en låt innan jag kan göra den andra. Och då kan det vara en låt som man känner att det här är jävligt jobbigt. Och den kanske inte är så bra. Men sen så gör man klart den så blir man ändå ganska nöjd. Men sen så kan man gå på den där roliga låten istället. Så det är som en sekvens. Så. Vad inspirerar dig till att skriva musik då? Ja, hade jag vetat det så hade det gått mycket lättare att skriva musik. Helt enkelt. Jag tror det är allt möjligt. Men ja, jag vet inte. Jag tänker inte i så konkreta saker. Liksom. Jag ganska visst det. Ja, livet hade varit lättare om man visste. Låtsas att jag är någon annan. Du gräver mig ner i sanden. Kommer aldrig tillbaks Elinor. Elinor. Har du alltid hållit på med musik? Eller sen barnsben? Eller? Ja. Det har hängt med det hela tiden. Varför blev det gitarren och inte fotbollen då? Till exempel. Jag skulle säga att jag spelar fotboll. Nu har jag inte ställt mig på det. Nej, jag var extremt dålig på sport. Helt enkelt. Det här klassiska, börja spela gitarr för att få tjejerna. Ja, precis. Så. Vad händer nu då? Blir det en fullängdare? Det blir det. Det håller jag på med. Och jobbar för fullt. Hur långt har du kommit i det arbetet? Ja,
typ nästan klar. Det är bara lite... Jag har typ en eller två låtar som inte är helt färdigskrivna. Men 90% kanske.